просто еще вниз буду спускаться, а здесь сейчас давай без присмотра. Не, я после конца. Thank you.
Kuantus Aisyah Stoma Bersama Aku Zaman Tantara Jangan Aspek Teknikai Stoma Please,
Det var liksom att det som skadat oss. Alltså, jag måste komma på oss komma av dem. Så att det är tack att det är aspektet av oss komma av oss. Thank you.